Då har vi kommit till vår nästa talare som är Anna-Karin S. Johansson och som är generalsekreterare för det svenska UNESCO-rådet. Välkommen Anna-Karin. Tack så jättemycket och tack för att jag får vara här idag och berätta om vad vi har för verktyg när det gäller att skydda kulturarv, framförallt i samband med konflikt och krig, och vad UNESCO gör i Ukraina. Eftersom krigen har sitt ursprung i människornas sinnen måste försvaret av freden också byggas upp i människors sinnen. Det är grunden i UNESCOs verksamhet och det är också portalparagrafen i UNESCOs konstitution. UNESCO är ju FN-organ för frågor som rör utbildning, vetenskap, kultur och kommunikation. Och det bildades för 75 år sedan, direkt efter andra världskriget. Man kände ett behov efter krigets fasor och förödelse i minnet att försöka skapa en plats för kulturell och intellektuellt utbyte mellan nationer och folk. Tanken var att om vi har kunskap om varandra, om vi delar kunskap, om vi får större förståelse för varandra, då kan vi leva i fred bortom propaganda, fördomar och okunskap. Inom UNESCO finns en central uppfattning om att våra kollektiva minnen är av vikt för oss alla. Oavsett vilka vi är eller var vi kommer ifrån. Det gäller exempelvis platser som bedöms som särskilt viktiga för vår gemensamma historia. Så kallade världsarv som de flesta känner till. Det gäller traditioner, seder och bruk som vi kallar för immateriella kulturarv. Och det gäller självklart arkiv och dokumentarv. Vi behöver gemensamt uppmärksamma dem, bevara dem och tillgängliggöra dem. Och utveckla dem också. Och tanken är att vi genom att göra detta för, så att säga, föra vidare det som föregående generationer har skapat, bevarat, föra det vidare till nya generationer. Och på det sättet bevara vår kollektiva arv och minne. En väg att göra det här är världsminnesprogrammet som ska främja arbete med världens så kallade dokumentarv. Programmet skapades 1992 utifrån en växande medvetenhet om att dokumentarv i olika delar av världen var i ett kritiskt skede. Krig, konflikter och brist på resurser hade gjort att försvårat läget och plundring, illegal handel och dåliga faciliteter med andra problem. Och inom det här programmet så koordineras insatser för att sprida kunskap om dokumentarvets betydelse och för att ta fram metoder för bevarande och tillgängliggörande. Och vi vet ju att arkiv är inte dokument. Arkiv är minnen. Det är historieskrivning, precis som jag fått höra här nu. Det handlar om identitet. Det handlar om praktiska saker som äganderätt. Det handlar om identitetshandlingar. Sånt som är oerhört viktigt för människor i och efter en konflikt. På UNESCOs lista över världsminnen finns hela arkiv och enskilda dokument. I form av texter, ritningar, målningar, fotografier och filmer. Och Sverige har idag 7 världsminnen. Och i Norden så finns det 26. Så behovet av att skydda vårt kulturarv har satts under strålkastarljus i samband med kriget i Ukraina kan man säga. Vi vet från många exempel att kulturarvet ofta hamnar i skottlinjen och lider stor skada i samband med konflikter och krig. I vissa fall bara för att det råkar finnas där ett krig sker, men ibland för att det medvetet förstörs som en del i krigsföringen.
Och det här blir väldigt tydligt i kriget i Syrien, då Islamiska staten medvetet sprängde delar av världsarvet Palmyra. Och vi ser det hända även i Ukraina. Så plundring, smuggling är också vanligt för att finansiera väpnade konflikter, men också av människor som faktiskt försöker överleva i de här väldigt svåra tiderna. Men vad de gör är också att beröva det egna landet, det egna folket, ett minne. Museiföremål, konst och aktiviteter plundras och stjäls. Och de här föremålen smugglas ofta ut ur landet och säljs på den internationella marknaden. Det förekommer också olagliga utgrävningar. Och då försvinner ju inte bara föremålen utan också minnet och kunskapen om platsen. Så skydda och bevara kulturarvet, det är en väldigt viktig och grundläggande del i UNESCOs arbete. Men vad har vi då för verktyg? Den centrala konventionen för det här arbetet är Haagkonventionen om skydd för kulturegendom i händelse av väpnad konflikt och två tilläggsprotokoll. Och den antogs 1954 och man kan säga att det kom efter den omfattande kulturförstörelsen som också hände under andra världskriget. Och det här var den första internationella överenskommelsen som skyddar just kulturarv. Det finns ju andra överenskommelser som handlar om krigets lagar, men det här var den som handlar om första som handlar om kulturförstörelse och kulturarv. Och de stater som ratificerar konventionen och de två protokollen, de åtar sig bland annat att inte förstöra kulturegendom vid väpnad konflikt och att inte föra ut kulturegendom från ockuperat område, att lämna tillbaka kulturegendom som exporteras illegalt och att kriminalisera medveten kulturarvsförstörelse. Så, vad har det här betytt i Ukraina? Vad har UNESCO gjort? Vid ett extrainsatt möte i kommittén för Haagkonventionen, det var det första steget som togs, så, och dess andra tilläggsprotokoll, så antogs en deklaration som fördömer den ryska invasionen. Och UNESCO har undertrycker solidaritet med Ukraina, att vi alla har en så att säga, roll i det, och manar till respekt för den internationella rätten. Man har också tillsatt ekonomiska medel för att skydda ukrainsk kulturegendom. Det mer konkreta arbetet har handlat om att bedöma de skador som har uppstått och vidta olika stödåtgärder. UNESCO gör löpande preliminära skadebedömningar som sedan följs upp med stöd av ett flertal olika källor. Satellitövervakning, missioner på plats och mycket kommunikation med människor som jobbar med kulturarv i Ukraina såklart. Och hittills har UNESCO kunnat konstatera att fler än 180 kulturegendomar i olika grad skadats eller förstörts. Och det rör sig om museer, historiska byggnader, kulturcenter, monument och bibliotek. UNESCO har också sammankallat till möten med representanter för ukrainska kulturinstitutioner för att höra vad de tycker att de behöver hjälp med. Och det kan handla om att faktiskt skydda rent praktiskt föremål eller flytta föremål eller liknande. UNESCO har också varnat för just det här att ukrainsk kulturegendom förs ut ur landet och säljs. Och där håller man på att ta fram en så kallad röd lista som finns för kulturegendom, kulturarv från olika länder. Som för oss som inte så att säga, finns i landet och har kunskap. För att vi ska kunna veta vad det är för föremål som vi behöver vara uppmärksamma på. Så att de inte förs ut ur landet och säljs. Och det arbetet pågår tillsammans med experter inom konsthistoria och arkeologi från Ukraina. Inom arbetet för världsminnesprogrammet så har UNESCOs stöd tagits i formen av att delta i arbetet med att bygga upp ett nationellt bibliotek. Detta görs på förfrågan från den ukrainska biblioteksföreningen och tillsammans med den globala biblioteksföreningen. Ett sådant bibliotek skulle vara ett institutionellt nationellt ramverk för att minnesinstitutioner i Ukraina skulle kunna samlas både som aktörer men också i deras arkiv.
Så kontakter etableras med universitetsbiblioteket vid Stanford som har erbjudit sig att helt enkelt bistå med infrastruktur till projektet. Och tanken är ju att genom digitala lösningar minska sårbarheten för det ukrainska dokumentarvet och arkivmaterialet i framtiden. För det här är ett arbete som pågår nu och kommer finnas i framtiden. Och för att UNESCO ska kunna jobba långsiktigt med att skydda och bevara ukrainska världsminnen och världs- och kulturarv så kommer det behövas resurser. Man håller naturligtvis nu också på att titta över vad finns det för framtida behov. Kriget är inte slut. Vi har ingen aning om hur mycket det kommer, skadorna kommer vara, vilken omfattning de kommer vara. Det återstår att se. Vi vet redan nu att det är omfattande skador. Men det kan bli värre och det måste vi tyvärr vara beredda på. Och det här arbetar UNESCO med att få överblick över och följa hela tiden. Och när kriget väl är över, då återstår väldigt mycket att göra. För att reparera, återställa och bygga säkrare strukturer också för framtiden. För som vi har hört, det här är ingenting som är en engångsföreteelse. Det händer återigen och återigen. Och därför är det så viktigt att hitta hållbara strukturer för kulturarvet och världsminnena och arkivmaterial. Tack så jättemycket. Tack så hemskt mycket, Anna-Karin. Jag tänkte, vi ska se här om vi har några, har vi några frågor i chatten till Anna-Karin? Har vi några frågor i publiken? Ni kan väl ladda upp lite grann om ni har några frågor. Vi har ju också gjort så här inför den här konferensen att vi också har lyft upp. För att vi har ju jag är ju väldigt ordförande för det svenska världsminnesprogrammet. Och det som vi har med våra världsminnen, det är ju att de är lite mer osynliga än våra världsarv. Så är det i alla fall i Sverige. Världsarven tar mer plats och de är mer synliga än våra världsminnen. Och det jobbar vi med och det har vi också diskuterat med dig, Anna-Karin, hur vi ska liksom jobba med den frågan för att de ska ta plats. Och det är väl ungefär på samma sätt som i diskussionen kring vi har här. Alltså hur ska arkiven ta plats och hur ska de bli synliga och hur ska man förstå dess värde? Men det Marina beskrev ju också, det var ju verkligen att i det här identitetsskapandet, men också den här att känna att det här är vårt mitt land och det här är liksom okränkt att vi har varit en självständig stat, så blir ju arkiven än viktigare. Har ni haft några diskussioner mera kring just arkivens betydelse mer på central nivå i UNESCO under den här kristiden? Jag skulle säga att alla delar av UNESCO jobbar ju för att, så att säga, kunna bidra på olika sätt just nu. Och det är ju många områden som drabbas. Vi har media, journalister som behöver få stöd, skolor som stängs. Många kulturskapare som har flytt landet för att de inte kan verka längre. Så att det är väldigt många områden. Så det gäller också att hitta det som är viktigast. Och det är också väldigt svårt att verka i de områden där kriget faktiskt pågår. Så att det pågår ett arbete, det pågår en tät dialog med ukrainska aktörer. För det är ju till syvende och sist de som vet vad som behöver göras. Och jag tror att det här kommer bli en väldigt långsiktig process att hjälpa till. Och där tror jag alla ni kan bidra. Inte bara på institutionell nivå utan också som individer. För att när jag har haft kontakter med personer i Ukraina så det är lätt att känna sig väldigt ensam när man sitter i en konflikt. Och att ha andra, man vet att andra bryr sig, man vet att andra ser vad som sker. Det är oerhört viktigt och där tror jag faktiskt att vi även på individnivå kan göra saker. Sen vet jag att ni har väldigt mycket samarbete och det är ju väldigt viktigt. Men det är också så att andra institutioner runt om i världen har svarat starkt på det som händer i Ukraina. Och det är naturligtvis, där kommer resurser. Men det är en fråga om resurser också. Internationella samfundet behöver ställa upp med resurser för att man ska kunna jobba effektivt och långsiktigt.
Det tas ju väldigt många enskilda initiativ. Det har det gjort här med olika upprop och så, där folk verkligen har gått man i huset och ställt upp. Det jag tänker på också, det är ju att också skapa möjlighet för den här långsiktigheten. Att verkligen känna att vi som ska stödja måste också ha långsiktighet och uthållighet. För det som är så skrämmande och obehagligt, det är ju att vi inte faktiskt vet hur länge det här kommer pågå. Nej, men absolut. Och där tror jag UNESCO kan spela en viktig roll i att faktiskt vara en aktör som kommer finnas, som har funnits, som kommer fortsätta att finnas och som kan kanalisera den här kraften. Men sen ska vi veta att det är i UNESCO så finns det ju också... UNESCO är ju då ett fackorgan, det vill säga alla stater samlas och fattar beslut. Och det pågår ju även där en kamp om historieskrivning, om vart resurser ska gå. Och där är ju vi, alltså Sverige, de nordiska länderna i Europa, är oerhört tydliga i att det behövs resurser nu och i framtiden till Ukraina. Då ska vi se, finns det några frågor? Vi har en fråga här. Då har det kommit en fråga här. Här, det är den här. Ursäkta mig, jag är lite... Jag måste få stöd här nu. Nej, men så här står det. I händelse av till exempel väpnad konflikt som hotar världsminnen i Sverige eller övriga nordiska länder, finns det en krisplan för att rädda världsminnen rent praktiskt? Jag skulle säga att UNESCO upprättar inte sådana liksom nationella eller regionala krisplaner. Däremot så kan UNESCO stötta ett sådant arbete. Och det gör UNESCO runt om i världen. På många platser, kanske inte så mycket i Europa eftersom vi är faktiskt ganska resursstarka, men på andra ställen i världen. Men det här är väl en tanke som, och en idé som jag tycker man borde kunna prata om mellan de nordiska länderna. Vad ska vi göra då? Och jag tänker på det, nu har vi mycket digitalisering i Sverige, men ändå, alltså hur skapar vi en långsiktighet? Skapar vi en krismedvetenhet? För att det är klart att saker kan hända även här i Sverige. Och det kan jag väl bara kort nämna att hela den här konflikten och kriget i Ukraina har ju också lyft frågorna kring våra föreskrifter och förordningar kring undanförsel och totalförsvarsfrågor och kris och så. Så helt plötsligt så har ju det blivit väldigt aktuella och akuta frågor. Och där har vi ju, både Riksarkivet och Riksantikvarieämbetet och Kungliga biblioteket, har dialoger kring de här frågorna med också andra kulturarvsinstitutioner. Och där även Myndigheten för samhällsskydd och beredskap som finns i Sverige också har lyft de här frågorna. Så att det här liksom är ju frågor som diskuteras, så att det är en helt adekvat fråga från chatten. Det är lätt att tro att det aldrig kan hända. Det är lätt att tro att det aldrig kan hända. Det har ju skapat en medvetenhet på ett helt annat sätt. Så. Men stort tack Anna-Karin, tack för att mycket. Du kom hit. Och jag besökte ju det svenska, eller UNESCO i Paris här i våras. Och det är lite maffigt måste jag säga. Och man slås ju också av, jag träffade representanter från världsminnesprogrammet där, hur små resurser man har. Så och att de verkligen behöver stöd. Så att om det finns någon som vill engagera sig, så kontakta ert världsminnesprogram och ert nationella UNESCO-råd, för att det behövs krafter för att jobba med de här frågorna. Så ska vi jobba vidare bra tillsammans. Tack så hemskt mycket.